ser det ut. Jag går till afterski. Sista åkdagen, fredag. Nej, det är färdig åkt nu alltså. Helt slut. Har vi gänget? Man glider ner. Man hör redan basen här. Jenny, hur taggad på en skala från 1 till 10 är du på afterski? 8,5. Ja. Kexerna på, redo för att ge dig ut i backen. Master of the afterski. Yeah. Extra mycket cola. Yes. Själv då? Ja. Som man säkert kan tro är jag astaggad på afterski. Ladda upp i flera timmar nu. Precis. Jag har legat i soffan nu sen lunch. Som man gör när man är på skidsemester. Precis. Minst åka skidor.